Hej, vi har en sugbubbla. Hej alla barn. Nej, men, nu slåss du lite för mycket tycker jag. Men, sluta, jag håller på. Hallå, Jakob, vi måste trycka på den här. Nej, men vad är det som händer? Vad är detta, Filip? Då kommer vi till en spawn room. Du måste förklara vad det är som händer först. Ja, okej. För en vecka sedan skulle ett avsnitt av Hej Sugfuck kommit upp. Hej Sugfuck. Du får säga ens namn nu. Kör om titelscreenen och så har typ en sån här låt som går. Hej Sugfuck. Så, det där är en Men Jakob hatade världen då, så det nej, blev det var inte mitt fel. Okej, nej, det var väl mitt fel då, för vi spelade in två det gånger. Det var inte ditt fel, Filip. Jo, lite grann. Nej, det var inte ditt fel. Sluta. Ja, men sluta ta åt dig äran för allting. Så jag antar att vi skulle haft typ 5 avsnitt egentligen inspelade då. Men nu har vi inget för att det blev helt fakt med inspelningen. Ja, allting. Så det blev ingenting förra veckan, men nu kommer en massa kuk här igen. Fan, ta mig. Och de senaste inspelningarna blev jättebra, men de kommer ni aldrig få se, eller hur, Jakob? Nej, för det är... vi vill ha dem för oss själva. Haha, men jag kan inte höra din röst i den inspelningen då, så det är lugnt. Nu har vi på en Super Mario kuk-map. Jag vill bara vara tyst eller typ prata med dig själv. Ja, jag pratar med mig själv och jag hör inte det. Jag bara, åh, det här är någon pojke. Det här hade passat liksom jättebra i Silent Hill-mappen tycker jag. Men hej, vilken map är det denna gången? Det är en, den heter typ Super Mario Bros. Och man ska brosa. Åh nej, nu blir det natt, Filip. Ja, men nu trycker vi på den här. Gör du det? Yay! Oh my god, kolla, det är Toad. Det är Toad! Hej Toad! Såklart. Right click Toad to buy extras. Nej, jag vill inte köpa någon. Oj, vad? Glowstone dust. Nej, tack. Jag kan köpa en... Jag kan köpa Super Mario Bros. Temat. Jaha. Men det kan vi göra sen. Ja, det kan vi sen. När vi... Oh, det fanns ju pengar här. Jaha. Okej, nu ska jag köpa Super Mario Bros. Temat. Har du tillräckligt många? Oj, vad händer nu? Oj då. Du försvann. Men nu kan jag inte ta dem, Filip. Hela Minecraft dog. Oj då. Varför gjorde du så? Jag köpte låten och så dog allt. Jag tar den nu. Då tar jag den så länge, Filip. Gör det. Oj, det kraschade för mig. För dig också? Ja. Yeah. Okej, okay, då skiter vi den. Den är farlig. Checkpoints are controlled automatically. Clouds are... Vad fan då? Oj då. Nej. Filip. Toad ska dö. Money. Okej, okay, nu går vi ut. Men vänta. Fuck you, Toad. Vi måste mörda honom för att han får vårt spel att krascha. Jag tror inte han kan dö. Nej, han kan nog inte dö. Oj. Mario, did you hear that, princess? Oh, yeah. My princess. Where are you? Where'd you go, princess? I must save up at first a mushroom. Så alltså, han är knarkare. Han är en knarkare. Okej, man kan inte använda mushroomsen. Element 1, stage 1. Vadå element 1? Alltså jag är jätte... Det har aldrig blivit... Det där har aldrig funnits i ett Super Mario-spel innan. Något som kallas för element 1. Ja, inte riktigt. Så. Nej, det har aldrig funnits. Inte element... World är det då. Vad är det här? Jaha, okej, det var inget. Detta är det bästa för... Nu är det parkour, Filip. Åh, parkour. Här var ett hål här nere. Där man kan ramla ner och då dör man, tror jag. Det är en massa fiender då. Det tycker jag låter elakt. Ja, vill du komma hit någon gång? Jag kommer nu. Oj, där var ett hål, ja. Dug du? Nej, men jag kollade ner. Filip, inte... Nu ramlar den ner här, men man kan bara springa här. Nej! Vad gjorde du det? Filip Winter är sexy som fan. Filip Winter, oh yeah. Filip Winter är Filip, fuck yeah. Nej men vad fan, samma ställe. Jag vill bara säga här, vad här bak är. Nej men, Jakob. Oj. Du. Du. Oj. Oj, vilken stor sak. Ja. Jag kommer inte upp. Ner. Oh. Oj, nu kommer jag hit. Okay. Oj. Element 1.5. Var kommer det ifrån? Jag vet inte, men nu går vi. Vad betyder det? Hjälp!
Oj. Skulle det vara creepers där? Ja, vad är det hålet? Ja, men det är bara en dåligt god map. Okej. Okay. Mario, what the fuck are these creatures? I don't know. I don't know, Luigi. Luigi. Yeah, money. Look at those zombies. Uh-oh, nej. Nej. Åh, oh, Jakob. Det här kommer gå jättebra. Åh, oh, nej. Nej, ställ upp minnen. Nej. Okej, okay, det här kommer gå. Det är verkligen jättebra. Nej, snälla spindeln! Nej! De tittar bara på dig. Tydligen fuskar jag nu med monsterna. Nej! Fan också, skelett! Jag kom vidare. Ja, oj. Filip, flytta på dig så att jag vill spela hela tiden. Oj. Vad fan? Oops. Du kommer ju där ändå. Jag försöker slå bort dig när du kommer dit. Nej. Vänta, jag sätter en grej där. Okej, okay, gör du det. Nej. Oj, oh shit. Men vad fan, Jakob? Ja, oj sen. Hör du det ljudet? Ja. Vänta, jag. Alltså, nu går vi. Shit, har du inte han? Jo, han är dum. Ja. Oj, va, vi ska vi fusk. Men hoppa? Det är fusk att stora att fienden inte skulle vara med. Eller... Vi okay, kanske det borde gå tillbaka. Oj. Clouds off, render distance far, difficulty peaceful. Ojsan. Nej, whatever. Nu kör vi, detta är roligt. Är det verkligen det? Jag tycker detta är fantastiskt. Filip, jag tycker att detta är en helt ny utmaning. Vi har det på hard, va? Nej! Det ser så ut. Oj, oj. Alltså, det här är shitty map. Det är skitmånga. Ja. Alltså, jag tror vi kanske bör stänga av monsterna. Nej, jag tycker inte det. Okej. Okay. Detta är så mycket roligare för mig, Filip. I don't like you, Luigi. I've never liked you. I just hang around you because you're my brother. Oh, no. That's what I thought. I think you're a bitch, Luigi, and I think you should die. Jag är jätteensam här. Jag vet inte vad du är. Jag har gått vidare. I livet. Just, det är inte de eldbollarna man kan kasta. Finns det? Ja, jag tror det. Fanns det inte det? Ja. Det är ett tag i alla fall. Typ en update, sen vet jag inte om det kommer tillbaka. Kolla. Fire charge kanske är någonting. I shards, eller vad heter det? Charge. Vad finns det? Ja, ah, nej, man kan bara sätta eld på saker. Ah, nu brinner det! Oh, nej, nu allt brinner! Nej, vill du vad jag gör? Oh my god! Nej! Åh, oh, nej, allt brinner! Ah, så. Vi testar väl detta då? Okej. Okay. Men om man är i vanlig... Ja, just det, fan, jag är creative. Men då kanske den försvinner direkt. Ja, det gjorde den. Va? Vänta, försvann den inte för dig? Nej, nu har jag eldbollar. Men då kan inte då... Va? Uh-oh. Hur kan du ha eldbollar? Filip, Åh, nej. Uh-oh. Åh, nej. Nu... We have done something really bad. Åh, oh, nej. Släck elden. Filip, gör inte det. Bara spring. Okej, okay, jag springer igenom det här. Spring. Ja, springer åt rätt håll. Va? Springer åt rätt håll? Jag vet inte vilket håll jag ska springa åt. Filip. Det är hitåt. Jaha. Nej. Det kommer! Åh, oh, jag brinner! Åh, oh, nej! Dum! Ja. Okej. Okay. Jag hoppar vidare. Jag är här. Hej. Men hur kunde du ha... Eller hade du eldbollar, sa du, eller va? Ja, men det var inte jag som tände eld på detta. Jag vet inte när det hände. Jag tände eld på det. Åh, oh, nej. Nu brinner jag igen. Det är helt fantastiskt. Det har varit en enda stor disaster. Oh, pengar och mushrooms. Men man kan inte göra någonting med mushrooms. Så det är ju tråkigt. Jag fattar inte vad de är till för. Ah, jag begynner! Kom hit. Oh, jag begynner, Filip. Ha!
kommer dö! Jag släcker dig! Jag kommer dö! Ja, det gick. Då är jag ett liv på. Oj, men hur... Shit, jag undrar om du fortfarande brinner där borta. Det gör det, det ser du väl. Här. Ja, oh, tack. Nej, vi fuskar. Förlåt, Oskar. Så. Hoppsa, Filip. Hoppsa, nej! Nej, men Jakob! Bränn inte upp allting nu. Åh, oh, nej. Nej! Jakob! Nej! Ingen får kalla på mig. Du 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 du. Åh nej, vad har du gjort, Filip? Inget. Vad gör du så? Spännande. Ja, spänningen. Vänta, nej vad sa? Vad hände där? Vad sa han? Eller ner var då? Jaha. Du du du. Åh nej, i en vattenbana. Du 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 du. Hur ska vi kunna lyckas med detta? Jag vet inte, vi kommer dö. Det här är en massa skattkistor, varför är det där? Vi måste skynda oss ut, tror jag. Jag tror att det är... Nu håller jag på att dö. Oj då. Men fan vad schysst detta spelet är. Nu. Ut! Ut! Var är vi? Jag vet inte. Upp. Var är vi? Upp! Fort! Jag dör! Oh, nej, jag klarar mig. Du klarar mig? Ja, men vaff. Jag är inte bra på parkour. Jag vill ha en flashback nu tillbaka till det första, Filip. Nu ska jag speedrunna denna. Du bara tittar när jag faller. Och det, Filip, är varför vi suger på parkour. Men, nej, nu är det nog. Nu är det nog. Jag orkar inte. Ja, men, kom hit av år. I'm gonna do it! Yeah. Hej då, barn. Nej, vad fan! Vad är de lurar mig? Åh, jävlar, det var lava där. De lurade mig. Åh. Oh. Filip, titta du så här långt. Nej. Kolla. I want to see you succeed. Oh, ja, men, you did it. Varför med de här? Ja, men. Alltså det där är inte vad jag pallar. Nej men gör du, Filip, nej. Va? Jag Filip, gör ingenting. Jag lyckades. Nej, Filip! Va? Filip! Jag lyckades, jag är parkour master. Filip, du får inte. Jag ska inte. Kom upp! Jag dog. Nej, det var. Oj. Okej, okay, så det funkar också att vara en sån dröm. Nej, det kommer bli en water level! Men nu är du en röv. Ja, men det var bara för att jag ville att jag skulle vara en röv först. Ja, men ah. Oh. Vilken röv, Niklas. I don't know where I am. Nej, rätt åt dig. Åh nej, du är ju han igen. Oj då. Och vi kan inte köpa något. Gud vad arg jag blir. Vi kan inte köpa underwater level. Men kan vi inte... Vi måste ha... Oj. Va? Jag ramlade ut. Du pratade med honom, eller? Ja. Det är därför man inte ska prata med honom. Han är elak. Hjälp! It's going to be a hard one. Klarade du det? Ja. Han vände fan då. Nu ska du få se på guden. Ajdå. Det gick ju bra. Nu ska du få se på guden. Gudrun Schyman! Ja, det var helt okej. Gudrun! Nej, du kommer inte klara det. Ja, men sluta slåss. Jätteelakt. Checkpoint. Vad står här?
I forgot what is the name of my brother. It's Luigi. Va? It's some kind of grey. Vänta, va? 1, 2, 3, okej. Men vadå? L, oj, L är på 1. Då går vi 1. Vad är U? Han heter inte L. Jo, L. Och sen tvåan är U. Jaha, men... Och sen 1 är I. Nej, men nej, nu fick jag börja om. Okej. Louis och sen G är... 3, antar jag. Ja. I 3 också. Och sen på 2:an på slutet. Jag klarar det. Det är bäst. Reward. Kan du Luigi's namn, hörru? Kan du hans namn? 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 Ha, nej, tydligen inte. What is this? It's stone. It must be Bowser's castle. The princess is in there. I'm coming, princess. I am... Är han helt jävla... korkad? Och yeah. Så han bara, det här måste vara Bowser's slott. Ja, men du ser du väl om det är din jävla idiot. Ja, okej. Okay. Mm-hmm. Den, ja, den. Aj, aj, men säkert. Ja. Ja, det... How to... How to, Philip? Kolla, det går inte. Jo. Bara man inte går där. Men varför? Nej! Men det går ju för snabbt. Man ser inte var de skjuts ifrån. Nej. Så man vet inte var man ska undvika att stå. Okej, där tiden. Hjälp! Det hade varit skönt om man kunde se var man skulle undvika att stå, Filip. Åh nej, jag kommer dö! Åh, du är där! Klicka på knappen, klicka på knappen! Jag vet inte vad den gör, men jag antar att det är... Åh! Typ elden. Ja! Bra, Jakob, du kan. Sluta! Nej! Vad gäller? Vi kommer ändå dö, Filip! Hej, jag heter Jonas, jag är 10 år gammal och jag gjorde en Minecraft-map. Den heter Super Mario mot Bowser. Åh, den är skitbra. Min mamma sa att den var skitbra, så det betyder att det är sant. Det finns massa block och en massa andra saker som jag stal från internet. Från Google. Jag sa att det fanns ett spel som heter Super Mario Bros. Som kom på... VS. Och jag gjorde en karta av det, för jag tänkte, det var ju ändå rätt kul. Att spelet kom igår. Jag vet inte hur länge spelet kom. Det kom lite efter typ Nintendo Wii. Det kom på Nintendo Wii också förresten. Därför där fanns ju den här virtual-konsolen. Så om ni vill spela Super Mario Brothers så kan ni inte på Wii. För jag slår av att ni har den. Er mamma köpte säkert den åt er när ni var 5. Så om ni vill... Hey! Om ni vill spela det så kan ni gå in där så kan ni köpa Super Mario Brothers. Så jag har hört att det är typ... det 10:e spelet i serien. Det är ju någonting. Jag spelade Super Mario Brothers en gång, men sen så tyckte jag att det var lite dåligt för det fanns inga vapen. Det fanns liksom det var som Call of Duty, man hade ingen multiplayer. Så man kunde inte skjuta ner varandra eller ens hoppa på varandra. Det hade varit kul om man kunde spela liksom så att man var komba och någon annan var Super Mario och någon annan var Luigi. Yeah. Så det hade varit kul. Det hade varit roligt om Super Mario Brothers hade multiplayer. Och då menar jag verkligen multiplayer på riktigt. Som när man dödar varandra. Och så att man har... Så att man faktiskt vinner om man dödar varandra. Ni vet vad jag menar. Jag tycker att alla spel borde ha versus multiplayer competitive skit. Därför, annars är det inte lönt att köpa det, för vad fan, du betalar 600 spänn för ett spel. Och Super Mario ser ju dessutom ut som skit. För jag har kommit för så länge sedan. Oh! Så Super Mario är ett spel som får 20 av 10. om ni vill se min setup...
några videos så kan ni gå in på YouTube och titta på min kanal. Hej, jag heter Jonas. Jag har en Minecraft-map. Ibland spelar jag tv-spel. Och men vad fan? Han bara putta ut mig. Och jag vet massor om Minecraft. Och spel. Och andra spel. Därför jag spelar skitmycket. Och jag är faktiskt en riktig spelentusiast. Jag brukar spela spel som Call of Duty. Och så ibland så spelar jag även lite Titanfall. För det kom igår. Titanfall är skitbra förresten. För man, det är bara online. Så man behöver aldrig spela single player. Vilket är rätt nice. Så det enda man gör är att skjuta ner varandra. Och lyssna på när 12-åringar slår på en. Det är ändå rätt så kul. Så jag tycker att ni borde köpa det. Sen om ni vill ha ett annat spel. Nej! Som är annorlunda från det så kan ni spela Battlefield. Battlefield 4. Så det kan ni spela då om ni vill ha någonting som inte är som Titanfall och Call of Duty. För i Battlefield så finns det lite andra vapen och man kan köra en bil om man vill. Så det är lite annorlunda, kan jag ju säga. Men sen om ni vill skriva till mig på Skype så heter jag XXXFirewolf95XXX. Så då kan ni lägga till mig här. Så kan ni ringa mig och så kan vi spela Titanfall tillsammans. Men inte om du spelar typ spel som är dåliga. Så kan du typ bara gå och röva dig. Ibland så spelar jag också DayZ. Därför det är ett rätt så bra spel. DayZ är ett sånt här spel där man spelar som zombieunge. Och dödar zombies. Och går runt i en värld. Jag tror det är typ Tyskland eller någonting. Och så har det blivit en massa zombies. Men det är inte zombiesarna som är farliga. Det är vi andra som är farliga. För vi dödar varandra. Meningen med det spelet är att döda varandra. Döda mig. Så det är så det funkar. Döda på mig. Så gå in där på den. Vilka är mina favoritartister? Åh nej! Vilka är mina favoritartister? Det är... Anton Ewald är min favoritartist. Han är ju jättebra. Så om ni snackar skit om Anton så fan. Snackar ni skit om mig? Du vet. Samma sak gäller Justin Bieber. Han är jävligt schysst. Jag hörde att han en gång hade en sång som hette Baby, Baby. Och det var hans bästa låt. Sen började han knarka tror jag. Så, men han var bra ändå. Jag tycker alla inte borde vara taskiga mot honom för att han gör det. Så. Om ni någon gång har problem hemma så lyssna på Justin Bieber. Därför har han hjälpt mig genom jävligt många saker. Nej. Och sen så brukar jag lyssna på One Direction. One Direction är så jävla bra. De lär mig om hur man får tjejer. För jag är ju 10 år, så det är det jag behöver. Därför jag känner att när jag är 10 år gammal och jag träffar en tjej så tror jag vi kommer vara tillsammans för evigt. Jag vet inte vad ni tror, men jag träffade en tjej igår. Hon heter Julia. Hon är jättenice. Hon är så nice, ni vet. Det är ju nice när man träffar folk för nice. Det är vad vi ungdomar säger då, nice till allting. Jag hörde det i en YouTube-video en gång. Så, kort och gott, jag träffade henne och vi spelade Super Mario Bros. Vi spelade Super Mario Bros. Tillsammans. Och hon sa att det var ett jättedåligt fyllt spel och jag höll med. Därför det är verkligen dåligt. Nintendo är bara sämst. Jag vet inte vad ni tycker, men jag bryr mig inte heller. Det är bara fakta ju. Super Mario suger bröv. Och jag heter Jonas. Som ni kanske vet så är det en massa haters just nu på YouTube som skriver en massa kommentarer till mig och säger att jag ska
dö. Och jag säger alltid åt dem att dra åt helvete och svarar alltid på deras kommentarer med spidiga kommentarer som typ jävla fucker och sånt. Men de fortsätter. Så det bästa är om ni bara ignorerar dem. Ignorera alla som är haters. Därför alla som inte tycker om mina videos är haters. Så är det. Jag brukar spela Minecraft på min kanal. Och ibland spelar jag Call of Duty där jag visar upp min loadout och sånt och visar lite tips. Precis som han där andra som jag såg på YouTube som gjorde en gång. Kort och gott, det är vad jag gör på YouTube. Men alla skriver bara taskiga kommentarer. Men jag har redan 20 prenumeranter, så det börjar gå någonstans. De flesta av dem är mina vänner, typ Staffan och Filip och Rune och Staffan igen. Staffan har 2 konton, förstår du. Så det är okej. Jag har hört att om man är på YouTube så måste man ha minst 2 konton. Ett som man skriver taskiga kommentarer med och ett som man är inne på sin kanal på och är snäll mot alla förutom de som är taskiga. Oj då, jag dog. Hoppsa. Så ni kan gå in på min kanal. Där finns allting om mig. Jag heter Jonas. Jag spelar Minecraft. Hej då. Tja, tjena, tjabba. Hej, det är Jonas igen. Oh nej. Jag tänkte idag skulle jag spela lite Call of Duty. Som ni ser här, det här är live commentary. Som ni ser där bak på videon då, så ser ni att jag spelar Call of Duty och jag har loadout en Shima med. Och det är nice. Det är jättenice. För då kan man, ja, men det är nice i alla fall. Oj, nu sköt han mig. Ja, det var nice. Men som sagt, det som är det bästa, det jag tänkte säga nu här medan jag håller på här med commentary till Call of Duty Ghosts, är att det finns vissa som mobbar folk. Jag tänkte snacka om det medan jag spelar in en video. En video som handlar om sånt. Hur som helst, mobbning är inte nice. Det är jättetaskigt att mobbas, så sluta mobbas. Om ni mobbar någon så... Ja, nu får vi åka. Så snälla säg bitches. Så ha det bra! Vi ses i nästa video! Hej då! Hej då! Men fan vad det är, Filip? Det måste varit Jonas. Jonas? Hur länge gjorde jag det där? Jättelänge. Du får klippa, Filip. Jag bara satt helt tyst och lyssnade på dig. Ja, jag fattar inte varför. Press for speech. Did you hear that scream, princess? It must be my brother. He's come to shit. Nu. Tänk på det här. Hej då. Ups. Var fan hamnade jag nu? Oj, du är här nere. Oj. Ja. Hej, kan jag få grejer från dig, Toad? Vi puttar ner honom. Ja! Det är det enda sättet att döda honom. Här. Toad. Nu dödar vi Toad. Äntligen. Han är död för alltid. Skjuter du ner honom? Ja. Oj. Nu ska vi klara det. Jag ska försöka komma upp till de där molnen som var där. Det gick inte. Taggstolpen. Den vill man ju inte leka med. Akta på er, taggstolpen. Okej, kom igen nu. Nej. Okej. Det är lugnt. Jag klarar det. Yes.